Kenneth, hur många är det som har slutit upp här idag? Ja, det är drygt 300. 320 personer skulle jag tro är här, och det ansluter hela tiden fler. Säger de det? Ja, det är ju fantastiskt. Det är ett engagemang som naturligtvis gläder oss kolossalt mycket nu. Men du, ni samlades här vid fyra, och det är väldigt många här som inte har kommit till vägen. Vad beror det på? Ja, det beror på, just som jag nyss sa, att fler man ansluter vart efter söndag. Och sen så tilldelas ju de här patrulledarna nu sina områden, och man går igenom det ganska noggrant. Och sen förflyttar vi oss till det här kaféet som finns i det här ärendet då. Och där utgår man ifrån söken då. Ja, vad är det för områden man söker? Ja, det är både skog, men det är väldigt mycket öppen terräng, så att det är både och. Hur gör man rent konkret? Ja, vi bildar ju patruller här nu. De flesta patrullerna är upp mot 15 stycken personer som går i ett led och söker av då det här geografiska området som jag nyss pratade om då, och som vi har blivit tilldelade av polisen då. Så man går noggrant, sakta, med armlängds avstånd och tittar neråt. Svårtillgänglig terräng? Nej, det ska det inte vara. Det finns inga uppgifter på raviner eller myrar eller så, utan det ska vara skog och, men som sagt, framförallt öppen terräng. Vad är svårigheterna? Ja, det finns inga egentliga svårigheter, utan nu är vi ju numerär väldigt, väldigt många. Så det betyder då att vi på relativt kort tid kommer att kunna söka av ett rejält stort geografiskt område då. Så att det är bara att ge sig iväg nu och genomföra den här skallgången. Och alltså det kan ju vara så att någon av patrullen hittar något som inte är så trevligt, helt enkelt. Hur har ni förberett de här frivilliga på det? Alla patrulledare blir informerade om det här, och de i sin tur de informerar patrullen. Och vi går ganska noga igenom hur man ska hantera exempelvis ett fynd, alltså någonting som inte ska ligga ute i naturen, som är kopplat till en människa då. Men vi har ju också det här scenariot då, att vi hittar en avliden person. Och det har vi också klart och tydligt instruerat patrullerna, de som finns med i patrullerna. Och då finns det krishanterare här som vi har engagerat och säkrat upp då, som är beredda på en sån situation. Slutligen, vad säger de kvällen här nu, timmarna som kommer? Ja, nu hoppas vi naturligtvis att vi hittar flickan, och att vi hittar flickan vid liv, och att hon efter omständigheterna mår bra. Det är ju det yttersta målet här nu. Det handlar ju då att vi kommer igång nu. Att vi, alltså många, många patruller är ju redan ute nu och söker. Men att vi får iväg det här härliga gänget nu som har anslutit till den här insatsen.